Ja, kammerat, velkommen tilbage i Aalborg og i AaB. Hvordan føles det at være tilbage? Ja, stort tak. Jamen, følelsen personligen er god. Sen måste jag säga, så føler jeg godt med Lars också som tränarkollega, för jag har själv blivit fyrad 2 gånger, så jag vet hvordan han har det idag också. Så följt finns det følelse där också från människor som arbetat med honom, men personligen så är jag ju glad att få vara här. Det som ett barn på julaften. Jeg talte lige med Jakob Allmann, han siger, at jeg møder egentlig ind i dag, jeg har afleveret børn, og så møder jeg ind i dag, så kan jeg se, at det er en anden træner, der sidder inde i stolen. Det er ham ren, så er det ude på træningsbanen, så vi har ikke haft så meget tid til at tænke over det. Hvordan skal du håndtere hele den situation? Jamen, det bliver en udfordring, selvfølgelig. Det er kamp på lørdag, og det er 2 træninger, 2 dager før kampen. Så selvfølgelig er det en udfordring, for man vill också komma med idéer som jag vill att vi ska spela både defensivt och offensivt, men det är kun 2 dagar, så det är en utfordring. Det är lätt att det blir för majet också, både teori, vi har haft teori innan träningen, vi ska ha teori nu efter lunch, och sen också på träningen, och sen blir det alltid när en ny tränare kommer, de första träningarna, så blir det lite högre intensitet för spelarna vill också visa vad de kan, så det gäller också att inte arbeta för hårt, så det är en utfordring självfallet, men det, vi får försöka skapa bilder hvordan vi ska arbeta, för vi kan inte träna tillräckligt majet på det hela, men vi får försöka skapa bilder hvordan vi ska arbeta. Da du var træner i AaB senest, og også vandt det danske mesterskab med klubben, Erik, der havde du en klar spillestil. Du havde en måde, du gerne ville have tingene blev gjort på. Jeg kan huske sådan noget med, når bolden kom ud på kanten, så ville du have indlæg i feltet. Du ville gerne have spillerne løbe ind i feltet. Du ville gerne have dine forsvarsspillere stod op, når de forsvarede, og ikke lagde sig ned. Hvor meget af det har ændret sig i forhold til dig som træner siden 2008? Det har ikke ændret så meget, synes jeg. Selvfølgelig så har man fået mere erfaring om fodbold, og ting ændres i fodbolden under de her. Det er trods alt 14 år siden jeg var her senest, men principperne er, hvordan du skal lave. For mig er, hvis du vil blive en vinnare, så måste du optræde som en vinnare. Och ikke kun 2 timmar om dagen. Det handlar om 24/7 att arbeta med den attityden. Och hvis du gör det, så blir du en vinnare till slut. Sen kan det ta olika lang tid. Så det där handlar om. Och sen är det självfallet vissa ting som är på samma måde som för 14 år sedan. För fotbollen är fortfarande fotboll. Men självfallet är det också ting som har förändrat sig. Ta bara det här huset. Fanns inte på den tiden, ta bara den tränarstab, den här ska säga staff som finns här nu, det fanns inte på den tiden, så det är många ting som har utvecklats mycket positivt. Och så ska jag lige höra, för det är också någon som säger att jag är kamrerna tillbaka, så är havregröden också, eller hvordan? Ja, jag har fått många spörsmål från dig idag. Men ja, det gläder mig. Mitt hjärta blev varmt idag när jag såg spelarna spisa havregröt. Och jag har lyssnat under åren när jag var iväg också om de fortfarande spisar havregröt. Och det har man gjort. Så att någonting gott har jag gjort som har fått klubben och spelarna att förstå varför det är gott att spisa havregröt. Ja, når du kigger op på bygningen her, Erik, så er du også klubbens 3. guldtræner. Der står jo 2008, det mesterskab, som du sammen med Allan Kuhn og resten af staben var med til at bringe til klubben og til Aalborg. Den her historie, AaB har, den situation, du træder ind i nu, hvor AaB ligger under nedrykningsstregen osv., hvad har det betydet for dig, også i forhold til at sige ja til klubben nu? Jo, men som jeg sa, det var simpelt at sige ja, når jeg fik spørgsmålet at hjælpe til. Vi är i en tuff situation, och det måste vi vara ödmjuka för och veta vad krävs. Så snack om guld och snack om medaljer, snack om topp 4 eller topp 6, nej. Nu handlar det om att AaB ska spela Superliga nästa år. Och
Visst vi löser det, vilket är ambitionen, då kan vi börja snacka om att vi ska titta uppåt och så vidare. Men nu är det, vi ska spela Superliga nästa år och det är en tuff utfordring, för jag ser också att danska ligan har utvecklat sig majt under de här åren. Det är majt tuffare mellanhållen nu än det var, synes jag, på 2000 år. Og på kort sigt, AGF-kampen på lørdag, hvor meget kan du nå at ændre i forhold til den kamp, også i forhold til, at I gerne skal ud og have 3 point? Nej, men det siger du ved, hvordan det fungerer i fodbolden. Det er svært at ændre mange ting på kort tid. Og mange ting skal vi ikke forandre heller. Vi skal beholde mange ting, som jeg synes har set godt ud. Og så skal vi kanskje skruva lidt på nogle ting. Ambitionen är att göra en god kamp och ambitionen är att vinna. Varje kamp vi spelar är ambitionen att vinna. Och stadigvæk attityd. Yes, det ska vi snacka om i eftermiddag. Välkommen till. Tack. Sista runden. Vår egen tv. Vi går här upp. Ja. Ska få något spis. Vi har snackat om 20 minuter. Tack för att ni var här. Tusen tack, Erik.